Hallå där! Hör ni mig? Ni har inte hittat ett fickur. Vad sa du för någonting? En klocka. Söker ni något? Hej. Hej. Jag bara fotar lite. Jaha. Ja, det går väl bra, men då ska jag ha med Nelly. Ja, okej. Ja, jag brukar inte riktigt jobba så här, men... Hur då? Ja, men jag brukar fånga tillfällen. Och när kommer det? Det vet man inte. Nej. Ja. Hade du tappat bort ditt fickur? Ja, har du hittat det? Nej. Var det dyrt eller? Nej, det var det inte. Men det hade ett visst värde för mig. Jag fick ta min morfar på hans dödsbädd. Vad är det för kullar? Vad hade man dem till? Det är bara ett gravfält. Men man hittar också en massa annat här. Skatter? Kanske det. Det fanns en tunnel i Österhögen, vet du.
Det är mynningen till den som är markerad med tre stenar. Ja, just det. Jag fotade dem. Ja, vad roligt. Jo, och där i tunneln hittade man brända skelettdelar av en ung kvinna. Vem var hon? En tjej, som du. Nej, men på allvar. Det är ingen som vet. Kanske var det en drottning. Tänk om jag hade kunnat vara där i den tiden och fota. Då hade du ju vetat vem det var. Ja, och om 500 år står det kanske några andra precis här och önskar att de visste vilka vi var. Ja, så du får passa på. Vadå? Fotografera. Hur menar du? Ja, men allt. Hur vi lever. Sånt som är viktigt att de i framtiden får veta. Vi kan inte stoppa tiden. Men du kan i alla fall bevara den med din kamera. Ja, det är sant. Ja, det är precis som med livet. Vi har alla en utmätt tid att leva. Vi kan inte stanna eller gå tillbaka. Det rullar på. Och det är det som gör livet så speciellt. Vill prova? Ja, gärna. Okej. Jag ser ingenting. Okej, du måste dra fokus. Ja, du, kolla i den. Och sen drar du på den här. Tills det blir klart. Ja, där är ju lilla Nelly. Vill du ta en bild på henne? Ja. Okej, då drar man i den här. Så. Och sen så... Aha, och trycker där. Trycker bara där. Ja, men jag ser ju bara din näsa. Men det är för att du har teleobjektivet på. Okej, är du säker på att det var här du tappade den, eller? Nej. Hepp. Vet du när du tappade den? Nej. Men vadå, jag tänkte att du ska hitta den då? Det vet jag inte. Men jag har i alla fall gjort ett försök. Och det känns mycket bättre så. Om du skulle hitta den, behåll den.